dagens tältplats. Inte så tokigt. Jag skriver in ännu en dag i protokollet. Det har varit 11 timmar med grisen som sällskap. Jag träffade faktiskt 2 stycken. Det var norskar alldeles nu på slutet. Och de sa att väderprognosen säger 20 grader imorgon. I september. Det låter ju sjukt. Och nu ligger jag här inne och trycker också. För ute kläcker det mygg och knott. I september. Jag är med min tjockaste dunjackan och väntar på snö. God morgon. Ny dag. Och förhoppningsvis sitter sol fram på förmiddagen. Morgonpyssel. Idag blir det lyxgröt. Med både äpplen i, olja på och så lite mullbär. Det blir jätte. Och nu börjar solen titta fram också. Det är så jävla typiskt det här med att när man håller på att packa ihop och det mesta är liksom småfuktigt. Då kommer den solen titta fram. Då kan man inte bara kasta sig iväg. Då slänger man ut grejer på tork här. Sista torkning av kläder. Det var lite senare än jag hade tänkt. För solen kom fram. Och tjuvtorkade lite socker. Men jag hör att jag är nära nästa stuga som jag egentligen bara tänker gå in och ladda mobilen i. Man hör bilvägen. Alltså bilarnas trafik ekar här. Nej. Nu får jag skärpa mig, nu måste jag komma igång. Det blir en solig dag förhoppningsvis. Så jag kan ta lite extra pauser. Alltid spännande med lite nya omdirigeringar som de här pinnarna. Efter ett lyxstopp i Bollnäs har jag nu torra sockar. Det är fantastiskt. Korsa E6an. Det brant upp här, någon som är ute med grisen. Det är härligt att bara låta fötterna rulla på, men värmen den är slitsam. Och det måste nog vara bra mycket mer än de där 20 graderna som norskarna som jag mötte sa. Oj, oj. Dags för dagens mentala träning. Gå på anläggningsväg. Men det blir bra. Jag har fått på mig löparskorna. Jag vilar fötterna lite.
här bilvägen jag kommer på. Jag trodde jag skulle gå den helt fram till bron och till dammen där, men nu jag måste vara här någonstans där. Så verkar vara någon omdragning. Så då väljer jag att följa den nymarkerade leden istället för att följa vägen som jag tänkte. Så jag ångrar mig. Det bör ju vara kortare i alla fall. Det måste ju finnas en anledning så att de har lagt den här. Jag har varit lite på ett dåligt humör. Jag hade ju sett fram emot att gå lite längre innan jag skulle börja komma ner i myrarna igen. 2 kilometer väg eller 2 kilometer myrklafs och videstå. Kom igen! Nu behöver jag hitta vatten någonstans. Jag kan egentligen inte bli undra varför de gör de här omdragningarna. Nu kan det ju vara så att de har stängt vägen som jag gick på, till exempel för renovering eller vägarbete eller någonting. Nu känner jag mig helt förvirrad här. Bron är inte heller på samma ställe som på kartan. Intressant. Spännande. Det ser ut som de har tömt magasinet i alla fall. Kan vi säga. Här inne någonstans. Oj, jag tippar. Så. Jag var inte beredd på 20 grader plus. Där nere mellan björkarna kan man se den som är utmarkerad på kartan, den dammen och den bron. Men här fick jag ju svaret. Ja? Det är bra med skyltar. På grund av okontrollerbara luftexplosioner från tunnelsystemet är det livsfarligt att färdas på dammen och i närområdet. Säkert avstånd är 100 meter minst. Det förklarar ju varför jag kom där nere då. Mer uppför än vad det ser ut. Det är ju väldigt fint. Oj, oj. Här uppe var det ju jäkligt fint. Jag är väldigt glad att jag går här idag. För det är inte så mycket till stig. Och nu när det är kanonväder då ser man ju stenröserna. Men det är svårt att se om det skulle ha varit dimma eller sådär. Kan säkert också vara ganska vindutsatt. Det är väldigt fint. Kolla! Oj, oj, oj. Häftigt att se. Det måste vara dvärgbjörken som blommar. Eller? Kolla! Vilken jäkla klätterklippa som kommer. Helt enorm. Jag tror inte man ser hur stor den är. Undrar vad det är för fjäll. Nu går jag exakt på klockan. Då blir det vattenpaus. Såna här varma dagar är det viktigt att man håller på rutinerna. Och framförallt vattenpauserna. Och jag passar på att lufta fötterna varje gång jag tar paus. Går jag på en sån här till fin platå.
börjar se mer och mer. Jag tycker jag får jävla puls på en gång och blir så jävla anfall. Men så har jag kommit högt också. Det är väldigt fint. Fjället alla håll nu. Därifrån kommer jag. Det syns hur häftigt de här fjällen är som ligger i motljus. Det är fint. Det blir mycket oj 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 och titta. För det är omöjligt att försöka förklara hur fint det faktiskt är. De här sträckorna är verkligen varierade och extremt obeskrivligt fint i det här vädret. Även om jag är sliten och det blir många kilometer så kan jag inte sluta gå. För vilken vandringskväll det här är. Och det är just det här som är belöningen för alla skavsår, all svett och framförallt all trötthet. Det är sällan man får såna här stunder. Kan det ha varit 100% av alla de dagar som vi varit på fjället? Och inte ens de där eländigt höga videsnåren kan få mig på dåligt humör nu. Helt knäpptyst. De här stugorna ligger ju väldigt fint. Men lite avskräckande så stort. Här hänger en handduk. Jag kan inte filma nu. Som vanligt och av en ren nyfikenhet så var jag in en sväng i stugan. Det var en finsk karl där i hytten. Jag vill inte filma och störa han, men det var väldigt fint. Alltså, vilket fint läge. Man ser ju hytterna där fortsatt. Och så stilla vatten runt om. Ja, konstnären Kimmo är den första jag träffar som också går Nordlandsruta. Det var kul att kunna prata om och dela de upplevelser som vi har haft längs den samma sträckning av led som vi har gått. Men lite trist som jag är så väljer jag att fortsätta mot ännu en tältnatt. Och eftersom vi båda går söderut så säger vi att vi kommer nog ändå ses längs leden. Efter den där konstiga torrmaten som jag tyckte att jag inte varit så bra i magen av, så är vi tillbaks. Rotmos och torrkött och olja och tryckt. Fantastisk utsikt över vattnet. Och det vakar. Fasiken, det var båtar nere vid stugorna. Och där hade man väl haft med sig fiskespö och ligga och kasta fluga på vaken. Men det är inte så tråkigt att sitta här uppe och äta middag heller. Där. Det bästa är att äta liggandes. Hoppas tältet torkar lite innan natten. Innan det blir blött igen. Det är nackdelen med höstdimman och höstdaggen. Det är så jävla blött. Det tar tid innan det torkar. Men. Här har man det bra. Oh. Det organiserade kaoset. Jag ska snart börja kolla över kartan för morgondagen. Först. Och så lite efterrätt. Det är så gammalt. I morse gjorde jag klart
den här delen. Så jag måste hitta nya kartor. Byta ut dem där. Elda upp den delen jag har gjort, tänker jag. Och så byta till nästa. Vi säger hej då till etappen Lundsdal till Bollna. Och så säger vi hello. Nu fanns det ju faktiskt helt med till Virvasvattnet här. Virvattnet. Men vi säger hej till etappen Bollna till Umbukta. Det är alltid kul att byta kartor. Sådär. Morgondagens karta. Och första delen där. Andra delen där. Och tredje delen där. Får man ta fram en i taget. Det är faktiskt lite mest med just nu, det är omställningen. Kroppen går hyfsat, men jäklar jag är hungrig hela tiden. Jag får ändå inte tillräckligt med energi, så det är ju bara den här hitta rytmen i kroppen. Jag ska vänta och se en halvtimme om regnet börjar avta. Ska jag fundera på hur jag ska göra. Lite fotvård på morgonkvisten. Jag får sår här av sulorna. Jag stör mig lite på det faktiskt. Men annars är det inget nytt under solen. Det vart en kompid. Får se om det vart bättre. Värma på lite. Dags att byta den här på stortån snart. Det är mysigt att ligga och höra på regnet också. Det kändes det som det faktiskt ljusnade lite tillfälligt, så gör jag ett ryck så jag kan få ner tältet innan nästa regn kommer. Precis när jag var färdigpackad och slet ner tältet var det uppehåll. Perfekt tajmat. Det kom också den finska konstnären förbi. Så vi gick och pratade lite. Det började jag upp först så var lite. Jag tror att han var tröttnad på mig, för jag är så taskig så jag ställer ju frågor i de andra uppförsbackarna, så det är skitsvårt att gå och prata. Så han sa det. Vi ses i stugan. Ja, får se om jag gör det. Det var inte helt tant till på mig om det inte skulle bli skyfall. Jävlar. Jungfru på jungfru ska man över. Så jävla jungfru så jag kan inte ens filma. Ja, det är oundvikligt att det kommer såna här regndagar. Det kommer vatten från alla håll och kanter. Och naturen är ju så. Till slut så kommer man till en punkt och allt är blött. Och det går inte att bli blötare. Men på något sätt så är det ändå fint och rofyllt. Och framförallt så ger det mer insikt än utsikt. Nackdelen är att det inte blir så lång lunchpaus. Mina konstant blöta kängor ger skavsår. Och så är det faktiskt rätt tungt idag.
verkligen vilt och väldigt fint faktiskt. Men fortsätter dagens mål att komma förbi nästa stuga innan tältet slås upp. Och kanske det mest spännande den här dagen, det är kommer jag få se min finska väns konstverk, The Green Flag of Knowledge, som han bygger någonstans längs leden idag.